Tjena, det är Hampus här igen och välkomna tillbaka till Prisoner of Ravenna. Eller Ravenna, eller hur nu uttalas. Ja, för det första så måste jag be om ursäkt för att det inte kom upp någon video på ett tag på min kanal. Och det är för att min dator är helt balle, höll jag på att säga. Nej, men den är, av någon anledning så har den liksom typ slutat funka ordentligt. Så just nu har jag fått köra på det inbyggda grafikkortet i Intel-grafikkortet eller någonting, för det är något fel på riktiga grafikkortet, så jag vet inte vad jag ska göra i alla fall. Men, ja, så nu har jag fått köpa till Blackstar Graphics för att det ska kunna funka där, så hoppas inte det gör någonting. Men, ja, vart är jag? Var det så här långt dit förut, verkligen? Eller, ja. Salera, the water world. Let's go! Så vi går så här långt igen då. Ja. Och där är portalen. Okej. Vad spännande. Vad kan det här vara då? Ja. Okej. Det här ser bra ut. Ja, men tjena. Mom, there's a strange man in here. Sebastian. Är det ingenting här? Nej, ingenting. Okej. Stay away from my son. Okej, jag vill bara kolla vad ni har i ett hus och kolla era bokhyllor, men när det är ingenting roligt så skitsamma. Okej. Gå härifrån. Okej, vad är det här inne då? If you are who I think you are, you should leave now. Vincent told us someone would come through the portal, trying to capture him. That's why we helped him. Okej, jag bryr mig inte. Du kan inte göra någonting ändå. Du är inburad, så... Ja. Okej, här finns det ingenting. Då drar vi härifrån. Måste jag kolla med alla hus som har varit? Butcher, okej. George. I know who you are. Get off my shop. Nej, jag vill ha lite av din mat. Förlåt. Jag vet du med skäl all mat. Okej, vad är det här då? Bibliotek eller någonting? Här fanns det ju ingenting sådär jätteroligt som ni frågar mig. Här var en död. Kanske roligt. Men nej, okej, ingenting. För mig laggar det ganska mycket, men jag vet inte om ni kan se det eller om det bara är så här inspelningslagg. Men skitsamma. Blacksmith Barry. Han hade ingenting att säga, så let's get out of here. Och här, vad är det här? Det är bara ett hus. Bara ett litet hus. Med ett bord som hänger i luften. Ja, oh, en sån här skivspelare eller vad det heter. Ja, det heter det. Nej, men stäng. Där. Och, nej, ingenting här. Då så, då går vi ut igen då. Bedupe där, bedupe. Och här, vad var det här då? Ingenting där, nej. De är väldigt tomma husen, det är ingen som bor där eller någonting. Så håller jag en fisk, så fin. We were warned about you. Get out before I make you. What? Okej, jag ska bara kolla vad du har här. You can only sleep at night. Nej, det säger du inte. Okej, vad är det här inne? Church. En kyrka under vattnet, va? Okej. Ingenting här, antar jag. Nej. Ingenting här. Cool jag var när du sprang på kyrkbänkarna. Okej. Gå hit nu kanske. Bathrooms. Blup. En toalett. Jag gillar det här sättet de har gjort toaletterna på. Det gäller liksom... Alltså det finns inte så mycket att bygga toaletter av i Minecraft. Så det är bra att hitta på. Vad är det här? What the fuck? Oh my god. It's water. Kan jag gå upp här kanske? Nej, här var det stopp. En dusch då kanske. En dusch. Vad är det här? En dusch till. Kan inte gå här heller. Lika bra att prova. Fall det någon hemlig gång eller någonting. Men det är... Nej. Okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Det var där det. Har jag varit här inne eller? Nej, det har jag nog inte. Ingenting här. So much to explore. So little time to do it. Här är ingenting. Nej. Jag lika gärna kolla i alla ifall att... Man vet aldrig.
Okej. Okay. Sådär. Går vi upp hit då? Finns det någon liten flicka här uppe? Nej. Kanske i nästa rum, inte vet jag. Ja. Jag gillar de här mattorna de addar till Minecraft. Jag ska bara stiga och take back så det ser ut. Egentligen. Det är inte ofta man ser... Oj, vad gjorde jag nu då? Det är inte ofta man ser sådana mattor. När man spelar så. Åh, nu var det mycket mindre lag. Så himla skönt. Ah, I'm not having anything in my house. Leave now. Okej. Okay. Förutom massa bokhyllor eller vad det är. Och här var det ingenting heller. Nej. Ja. Okej, okay. Verkar tomt här med. Dörse. Nu går vi hit. Har du utforskat det här hela huset nu eller? Tror det. Okej. Okay. Bathroomstävat. Church där. Oj, nu gick jag fel håll till och med. Okej. Okay. Store. Vincent said to tell you to go to the caves. To the caves began. Åh, mat. Det är mycket mat på det här stället, måste jag säga. Men jag vet inte om jag har användning för det, men ja. Alltså gud vad elak jag är. Ser man många olika maträtter de här, men det är kul. Ligger allting här lika bra. Så verkar jag fattig, kanske de vill ge mig ännu mer. Okej, okay. Tror det var allt. Vad är det här? Dirks! Det är böter! Det är böter! Då måste det här vara caves då. Eller kanske inte. Det är bara ett hus med ingenting i. Okej, okay, då tror jag utforskat alla hus då. Här är någonting. Men, vad är det här? Men hur ska jag kunna komma ner dit? Men, okej. Okay. Nu måste vi tänka här. Jag får inte simma här va? Nej. Alltså, jag undrar jag. Men kanske, det finns kanske någonting under här. Men det är nog inte förmodligen. Jaja. Jag undrar om det har någonting att göra med spakarna i duschen. Men jag vet inte riktigt. För det var de enda spakarna som fanns här, så... Ingenting här. Nej. Jag kollade aldrig den, va? Nej. Men det fanns ingenting där ändå. Ha. Men du måste ha någonting i lådorna som... Nej, det har du inte alls. Men du, finns det ingenting här eller? Vad står det i boken här? Nu måste vi kolla. Om vattenvärlden. Så. Where can magic be so everybody looking for me? What's evil and try to hurt me? Patrols that came to give me supplies, for example. Yes, I've finally been able to create portals. Even admit to find out. Puzzle channels would be easy to find. Maybe I can use sucks there as well. Hiding something each world that will hide that we have to be attained before following me. All of my puzzles and channels have been set in place. Simply Sectoria was very big help. And so were the people in Salera. Glad they helped me with my tasks. The people in Salera helped me with their tasks. Undrar om jag kanske ska byta någonting med... Fast fler val här kanske. Nej. Någon av dem måste ju liksom byta till sig. Eller byta mig en knapp typ. Men jag... Då måste jag hitta alla människor här först. Här är en pass för någon va? Eller? Gjorde det? Vet inte. Kolla. Nej. Jag söker igenom alla hus igen bara för att hitta folk. Men du, här fanns för någon. Nej. Du vill inte byta till den och spak. Ja. Här då. Nej. Okej. Okay. Tror det är då ganska tomt här va? Där var det ingen. Men jag kan testa att trycka på de här spakarna här till duscharna. Jag känner att någonting måste de ju vara för. Men ja. Nej, händer ingenting. Okej. Okay. Men du, var det ingen i kyrkan här? Nej, det var ingen i kyrkan. Det var ingen i kyrkan. Det är ett otroende stad här. Men... Nej. Nej.
Finns det ingen människa? Där är den. Arthur. Han vill inte byta mig någonting. We weren't about you. No, you didn't. You wasn't. You weren't. Alltså. I am not so good in English. Maybe you can tell. Kol. Men du, jag behöver fler kol ju. Här var det väl någon? Nej. Ingen alls. Butcher. Var jag här eller? Jag har ju såna här, men jag vet inte om jag kan nog inte använda dem. Ja. Nu är det bara typ några kvar här. Någon måste det vara. Jag har kyckling, men jag... Nej, det hade jag inte alls det. Så det hade det, men det hade jag inte. Alltså, jag undrar... Du då? Nej. Mamman måste... Nu är sista chansen. Men hur? Om ingen har någonting som de kan byta till mig, vad... Byta mig med? Jag hoppas jag. Nej, men... och ingen här uppe heller. Nej, då finns det ingen här. What? Vad var det? Vi kan ut nu, eller? Men, what happened? Okej. Men alltså... Jag har verkligen kollat till hela huset. Det var så enormt ju. Det måste finnas någonting mer. Det var bara han som var här inne. Men fuck you. Okej. Jag antar att... Men, vad är det för? Vi simmar bort hit, ser jag. Om det finns någonting här. Det måste finnas någonting här. Ser ganska tomt ut här. Vänta! Där! Där är det en knapp ju! Vänta nu. Nu måste vi tänka efter. In på land igen. In på land. Finns det en knapp där med då? Nej, bara på den sidan. Okej. På något sätt måste man kunna ta den knappen och typ trycka på den och komma in där på något sätt. Så jobbigt att det ska finnas en knapp där, men inte... Vänta. Om jag... Vänta! Titta här! Jag vet inte om man får göra så här, men det funkar ju i alla fall. Nej, han inte! Det måste gå. Okej. Det måste gå. Men jag står här kanske. Nej, jag hinner ju inte. Jag kommer aldrig hinna det här. Det gäller att fokusera. Okej. Nej. Nej, jag kommer inte hinna. Där. Nej. Alltså, what? Det måste väl vara den knappen som jag trycker på, eller? Måste vara snabbare. Nej. Men vad? What the fuck? Med spamma knappen kanske. Nej. Nej, alltså det är precis så att jag inte hinner. Så störande. Det är precis så att jag inte hinner. Nej. Alltså, what? Men det finns det inget annat sätt. Det måste ju vara på det sättet man ska göra. Nej, det var alldeles för fel. Nu vart jag alldeles för sen, för fel, för dålig. Nej, så nära det var. Alltså jag kan nog klara det om jag bara... Det är säkert inte så här man ska göra, men... Om vi står här... Okej.
Nej! Jag kan hinna! Jag vet att jag kan. Jag vet! Nej! Alltså, det, ni ser ju hur nära det är. Det är riktigt nära. Nej! Why doesn't it work? Sånt här kan jag bli riktigt sur på, alltså. Oh my god. Alltså hörni, jag fattar inte. Det är antingen det eller så är det inte. Nej, men det känns ju så. Men alltså, det finns ingen väg ner dit. Man kan typ simma här eller någonting. En trasig läckagegrej här. Typ här nere. Nej. Men gud vad deprimerande detta är. Det finns ingen väg här typ. Nej, nu måste jag upp här annars dör jag. Upp! Men vänta! Vad är det där? Ja, det var bara kyrkan där. Det måste finnas något sätt alltså. Det måste finnas något sätt. Och den här är, det här är bara massa pelare. Mm. Bidubadu, bidubab, badabidibub. Hepp, nähe. Nähe. Ha. Jag undrar vad som har spelat in ljuden till alla de där. Okej. Nej, men alltså jag fattar inte. Jag förstår inte helt enkelt. Kan jag testa att typ göra någon hoppskills här? Oj shit, nu failade jag helt. Kan jag testa att göra någon hoppskills här då? Är ni med på det? Nej! Det kunde ha gått. Så nu när det var. I will make it. Det är så nära. Det här kan inte vara meningen att man ska göra så här. Det är alldeles för svårt. Oh my god. Det här är så jobbigt. Nej men alltså när man ändå har känslan på att det ska kunna funka. Och så gör det inte det. Det är det som är så deprimerande. Nej hörni, alltså jag får nog avsluta det här men. Alltså jag vet inte alltså. Om jag ska försöka fortsätta och leta till nästa gång. Ja, så gör vi. Jag har letat efter en lösning till nästa gång vi syns. Och till dess så säger jag... Adjö. Vänta. Jag tror jag har nu. En sista försök. Ett sista försök. Oh my god. Nej. Ja. Jag vill säga hej då. Då syns vi i del 5 tror jag det blir. Eller del 4. I del 5 blir det då. Så, hej då.